Tjena morsmörnäs, välkomna till... G'nej. Va? Ja, hej och välkomna till G'mörs, ja. Vi är lite trötta i huvudet. Vi spelar oh shit, det börjar bli dag. Oh nej. Får vi göra så det blir natt bara för den här gången, för vi har led. Vi väntar tills det blir natt. Nu är det natt. Ni behöver inte kolla där nere i chatten, det är inget farligt alls. Akta, Alex! Alex! Varför läftar du? Hallå? Hallå, varför läftar du gamet? Mitt internet laggar. Gör så det blir natt för den här gången bara. Jag gjorde det. Han dödade dig, eller såg det ut som, men jag är här borta. Jag har 2 HP, så jag vill inte dö. Okej. Ta hand om. Okej, vad bra. Zombie. Om ni undrar varför vi ska jaga en sån här idag. Så ska det bli våran bästebror. Precis. Han ska heta professor... Sefs hette en som vi hade med våran. Aj. Dö inte bara. Nej. Som vanligt så är... Så vi kan göra så han inte dispanar. Nice. Som vanligt så har vi lite vanliga så här bugs och... lag och lite så här disconnect och sånt, men ja, men det skulle ju inte varit gamer, så jag vet inte. Hallå. Nej, precis. Det skulle ha varit lite för bra, jag menar. Vi hade liksom kommit före PewDiePie liksom så här nummer 1 på spellistan bara. Hallå, behöver du mat eller? Jag har rotten flesh bara. Så kanske får jag skulle ha av det. Vad sa du? Så länge HP av rotten flesh va? Nej, typ inte. Har du någon ligger mat? Det ligger där. Jag ser inte. Jag kommer säkert disconnecta nu. Ja, där. Tack. Aj, spindel. Jag har ett halvt hjärta. Oh my god. Och jag har för mycket zombies efter mig för att springa tillbaka. Jag vet inte. Okej, jag gör det. YOLO! Springer du tillbaka? Jag springer tillbaka hem till dina grejor. Det var ju fan diamond sword och sånt. Så jag hjälper mig på traven. Ja, jo, i och för sig. Diamond pickaxe. Du, vi var i öknen va? Ja. Typisch. Ja. Mm. Jag springer dit. Vi spelade nyss. Vi spelade nyss in med Mr. Yamata. Så hans längd finns i beskrivningen. Han är väldigt duktig och väldigt fin. Och han är söt. Min älsklingspojk, för han kan spela ocarina. Mm. Och Alex är kär i ocarinor. Mm. Så då blir jag kär i Yamato helt plötsligt. Ja. Du vet, det är logiken. Vi fattar inte riktigt. Oh nej. Vad hände? Zombien dör snart kanske. Varför då? För en creeper sprängde på. Va? Men jag vet inte var du... Han är inte död. Var vi är någonstans? Jag tror jag ser dig. Jag är utanför muren. Så, jag ser muren. Hej. Är du inne nu? Nej. Men du är utanför muren? Mm. Men dör zombie? På vilket håll? Hallå? Lirvotania? Du, vi måste komma på ett namn. Till honom? Mm. Jag vet inte. Alltså, var är du någonstans? Jag är utanför muren, men jag kommer in nu, vänta. Förlåt att jag gör det där, men jag måste göra det där för att annars så... Jag har askass FPS, verkligen. Gör det vadå? Toggle downfall. Ja, jag lämnar. Aha, det var det som hände. Kanske därför det gick så dåligt. Som vanligt så har jag tillbaka min braiga dator. Vilket är väldigt härligt. Jäklar, jag har en zombie här inne också. Men ta dem då. Jag fick besök av en creeper här, det var det som hände. Men oj, shit vad det laggar. Aslåg FPS. Mm, jag försöker lura in den här nu. Toggle downfall. Jag har 8 FPS. Lura in den ensam? Jag har 1 FPS. Nu fick jag jättemånga plötsligt när jag fick toggla downfall. Vänta, jag har en FPS. Oh my god, det står en creeper här inne. Hallå, varför laggar det så mycket? Vänta, alltså, jag har typ 6 FPS. Tyst nu, tyst! Förlåt, men det är jobbigt att spela med 6 FPS, 2 FPS, 1 FPS. Vad hände? Jag håller på att fixa zombie, nu är du tyst. Men jag kan inte spela med den här FPSen. Det är inte så jäkla enkelt att fixa den här gratis. Jag har 4 FPS, Alex. Men varför har du så lite? Jag vet inte, jag brukar inte ha så här lite. Nu gick den upp med... Nu, vad konstigt. Istället för att få dippar så får jag liksom upphopp.
Ja, jag sänker min grafik lite då. Men vad fan? Jag satt ju ett block, men det försvann ju bara. What? Är det för att det laggar så mycket som jag har? Förlåt, jag måste starta om Minecraft. Alltså, vad är det här? Jag håller vid levande, jag pausar och startar om Minecraft. Bye bye. Och då är vi tillbaka igen efter väldigt mycket FPS och skit. Och här har vi då, vad heter han? DJ Broiler. DJ Broiler. Och nu behöver vi ett Golden Apple och en Potion of Weakness. Okej, gör du det då eller? Jag hade hoppats på att vi skulle ha det, men jag kan nog lösa det. Har vi Blaze? Nej, vi har inte hittat en sån. Okej. Det var ju lite synd, för det behöver vi. Ja, men för Golden Apple har vi det redan. Men om du står kvar här vid zombie så kan jag fixa in. Tänk så att han försvinner. Ja, gör det. Vart har vi på Anvil dock? Jag vet inte. Jag tror det är en kistus. Kistus, ja, jag började kolla det. Hej på dig, DJ Broiler. Hur mår du? Vi behöver i alla fall Blaze. Blaze powder. Och sen är det väl... vad är weakness gjort på? Ja, men vi behöver Blaze powder för det, fermented spider eye. Och så tar vi nether wart och brewar tillsammans med... först brewar man vatten tillsammans med nether wart och då blir det awkward potion. Och sen blandar man det med fermented spider eye, vilket man får av ett spindelöga plus Blaze powder. Mm-hmm. Och sen så lägger man in gunpowder på, för då blir det en splash potion. Och så kastar man det på honom och säger man honom Golden Apple, och ska han stå och skaka ett tag och sen är han klar. Ja. Okej, okay, ska vi sätta en vid den här vid hand eller? Kan du sätta den inne hos honom? Hade varit jättekul ju. Mm. Så. Fint. Men ska vi, har vi något stronghold i nether? Inte vad vi hittat. Ja, vi får väl i värsta fall bara gå in och farma lite om vi kan, eller? Ja. Vad händer med mitt, vad händer med mitt diamond sword? Jag har det. Kan jag få det tillbaka? Kan jag gå in och farma? Men jag vill bara inte tappa. Om ni inte vet vem DJ Broiler är så sök upp honom på YouTube. Jag vet inte. Så vet inte. Nej, är han Harry Potter is dead? Nej. Nej, okay. DJ Broiler är en seriös DJ. Bara att han är rolig. Så tror inte att vi så här tar namn från från Deadda Gamers. För deras kyckling heter ju Broiler. Deadda Gamers, de heter Duel The Gaming. Duel The Gaming. Vad ska jag med? Vi heter Deadda Gamers. Jag heter Deadda Gamers. För en gång för länge sedan, för cirka 2 år sedan, skapade tonåringarna... jag brukar faktiskt gå igenom vår historia när jag cyklar hem. Det är lite awkward. Varför då? Vad sa du? Varför då? Varför? Vad? Varför gör du det? Jag tycker det är kul. om ni vill veta lite Deadda Gamers lore då. Eller gamers, ja. För 2 år sedan. Nej, inte 2 år sedan. 3 år sedan numera. Nej, jag vet inte när vi skapade kanalen. Jo. Vi skapade typ 2011. För först var det jag och min kompis. Som, oj, vi får lagga. Som hette Sumsum. Vi skapade först... Oj, jag har 10 FPS nu. Jag restartar Minecraft BRB. Då är jag tillbaka igen och nu har jag förhoppningsvis lite mer FPS. Lidervut ska komma in här och hjälpa mig så att det inte laggar lika mycket. I alla fall, det var för 2011-2012. Så skapade jag och min kompis Sumsum en kanal som vi hade tänkt ha som så här typ gaming-ish kanal-grej. Fast vi la aldrig upp någonting, utan vi skapade den och då hette kanalen Deadda Gamers. Så tanken var att det skulle vara engelsk, men den var så himla dålig så vi la aldrig upp någonting. Sen lite senare, samma år, så tror jag du kom med. Vi typ frågade om du ville vara med eller någonting. Jag minns inte. Och då var du med. För Sumsum var jätteinaktiv. Det var typ bara jag som drog in initiativet. Och nu säger inte jag att Sumsum är en dålig person. Han är en av mina bästa vänner, men ändå. Enough about that. Sen så började ju du. Och så började vi spela lite Spiral Knights och sånt där. Minns du det? Ja. Fast det var inte det första vi spelade, va? Det första vi spelade var Minecraft, tror jag. Då vi sprang runt på en server och min brorsa pajade för oss hela tiden.
Just det, vi har tagit bort de videoklipparna. Ja, vi har tagit bort våra första videoklipp, de var bara hemska. Hallå, är du i Nether nu eller? Ja, nej, jag väntar på lite ost som ska grillas på. Va? Men ställ... Nej, men det är inte ost, det är potatis. Men du måste komma för att alltså, det laggar svin mycket. Jag har... Men gå ut från Nether. Nej, du kan gå ut från Nether. Men jag håller på att vänta på mat, annars dör vi där inne. Okej, okay, jag kommer. Ja, och så började det då. Och sen 2 år senare efter att kanalen hade skapats, ish, nej, 1,5 kanske, så blev kanalen Gamersia, och det var då vi faktiskt började lägga upp videos. Det var då. Vi har i alla fall gjort en sak som vi skulle göra idag, hitta en zombie villager. Ja, det var inte lätt. Kanske alltså. Kan göra lite kortare avsnitt, så jag behöver typ avsluta nu egentligen. Ja. Men det funkar inte så bra det här. Så det blir lite kortare avsnitt, men vi fixar blaze powder och sånt till nästa avsnitt. Mm. Ja. Hallå. Alex. Alex. Va? Ska vi avsluta nu? Jag ska bara färdiggrilla potatis. Okej, okay. Och så potatis och så lite list. Nej, vänta, nu är jag tillbaka. Ska jag klippa bort? Jag klipper bort det där, var alldeles för länge, vänta. Okej. Var är det någonstans? Jag är här. Ska jag komma tillbaka till Nether? Ja, tack. Jag väntar ju på dig. Hej, hej, där borta. Du står utanför portalen. Vad gör jag? Oj. Och fail, för mig så gjorde jag inte det. Ah, ja, nu går jag in i Nether, jag med. Nice. Så det är nice. Ja, då är vi i Nether. Ja, är du med? Vart ska vi gå för att hitta strongholds? Jag har inte en aning, jag har inga blocks heller. Och jag har knappt en pickaxe. Jag har ingen pickaxe alls. Men det var ju smart. Vi kanske borde tänkt igenom det här lite mer. Ja, om du springer och hämtar pickaxe så blir jag glad. Men det, jag buggar ju bara genom världen. Fortfarande? Ja, okej, okay, jag kan pröva. Vad bra det kunde vara om vårt nät kunde fixa sig. Ja. Det är alltid någonting som kommer i vägen för oss. Antingen är det ljusbuggar eller så är det nätet. Ibland är det både och. Men har konungen i huset pratat med nätfixarna? Jag antar det. Jag vet inte, alltså grejen att det är jättekonstigt, för när jag spelar MV2 så, så är det ingen dip alls, alltså aldrig, jag får aldrig dips. Men alltid så fort jag klickar igång Minecraft så bara Det är ju inte någonting på Minecraft, utan det är ju någonting mer att... Jo, absolut. Vad skulle jag hämta, sa du? En pickaxe? Mm. Var har vi dem? Där hade vi en diamond, fast den var nästan slut. Har du, vad heter det, iron någonstans? Det ligger uppe i smelteret. Varför är det så bra? För jag minade. Ja, det gjorde du säkert. Mm. Men ska jag springa iväg så länge och försöka hitta en, eller? En blaze powder grej. Ja, det kan du välja om du vill. Vi ska kolla hur mycket, alltså vi har en halv minut kvar på klockan. Ja. Så vi får väl avsluta här, så kan vi göra mer nästa gång. Ja, det här blev ett litet annorlunda, trist avsnitt. Med bara massa lagg, jag vet inte varför. Förhoppningsvis laggar inte nästa vecka. Men, och ännu en shoutout till Yamato. Ja, en shoutout till Yamato, hans kanal ligger i beskrivningen. Och vi ses i nästa avsnitt, så hoppas ni prenumerera och gilla och ja. Precis. Åh nej. Åh nej. Vadå? En gast. Men du. Ja, okej. Men prenumerera och gilla och sånt där, så blir vi jätteglada. Det får ni väldigt gärna göra. Så ses vi i nästa avsnitt, antingen Singleplay 64 eller det här eller någonting annat. Ja. Ha det bra. Hej då, Alex i portalen. Ja, hejdå, Rainbow där borta i portalen. Hej, hej!